Jag hälsar kommunfullmäktiges ledamöter, ersättare, åhörare och press. Välkomna till kvällens sammanträde och förklara sammanträdet öppnat. Vi har en diger dagordning med 21 punkter och dessutom är det utlagt en hel del handlingar. Så att jag hoppas att samtliga ledamöter har sett till att plocka till sig av de handlingar som fanns vid ingången om det. Och en del var utlagt på platserna också, tror jag. Jag lämnar ordet fritt med anledning av utsänd dagordning. Ingen talare anmäld, kan dagordningen godkännas? Därmed är vi inne på punkt 4, frågestund. Och innan jag lämnar ordet fritt på den så vill jag påminna om att det är den korta frågestund på max 30 minuter vi har infört för frågor och svar. Alltså det är inte avsett för några pläderingar, inte för tyckande eller annat, utan korta frågor och svar. Och i första hand ställs frågorna till kommunstyrelseordförande eller annan närvarande ordförande. Jag förklarar frågestunden öppnad. Var det så svårt att ställa frågor? Jag har ingen tal. Nu ska vi se. Johnny Bergman, varsågod. Herr ordförande, presidie, övriga närvarande ledamöter. Jag har en fråga när det gäller hanteringen av avfall på återvinningsstationerna. Det är så att i till exempel då kommunens återvinningsstation i Osby, Lönsborg, Killeberg kan man inte lämna vad som helst. Bland annat tryckimpregnerat virke, gips över en halv kubikmeter, olja över 10 liter och asbest. Min fråga är vad man kan göra åt detta så att boende till exempel i Lönsborg kan åka till återvinningscentralen i Lönsborg och få lämna tryckimpregnerat virke utan att man måste köra ända till Kattarp. Skulle man inte kunna till exempel två gånger om året ha en container uppställd där man då har möjlighet att lämna tryckimpregnerat virke? För det är viktigt att om man vill jobba efter miljöval och en ansvarsfull hållning att det här uppmuntras och underlättas för invånarna istället för att man ska göra det svårare för dem att undvika att man kastar det i skogen eller har det på sin tomt. Så måste vi försöka göra det lättare för invånarna att handla miljövänligt. Marika Bjerstedt-Hansen. Ja. Handla miljövänligt kan man väl göra hur mycket man vill. Man kan ju säga att jag sitter ju med nu i Ögrabs styrelse då, som har hand om sopsorteringen. Jag har varit med på ett styrelsemöte och där diskuterade vi bland annat den här frågan. Jag tror att befolkningen i Osby kommun, liksom hela Sveriges befolkning, håller på att genomgå en process i hur man tänker kring sitt avfall. Om man jämför med hur det var för 20 år sedan kanske. Där man gick ut i trapphuset och man bodde i en lägenhet och öppnade ett sopnedkast och slängde alla sina sopor på samma ställe. Och var det fullt där så la man bara påsen eller så. Jag tror att det här med återvinning är någonting som är mycket, mycket, mycket viktigt för att vi ska kunna... Det är bra för miljön att vi kan återvinna så mycket som möjligt. Men ännu bättre för miljön är ju att vi funderar på vad vi handlar. Vad vi köper för någonting. Att minska mängden avfall. Sen att vi gör rätt saker med vårt avfall. Det är ju ytterligare en viktig sak då. Jag tänker så här att om man bor i Lönsboda. Och det finns vissa saker man inte kan göra av med på sin närmaste sopstation. Utan man måste köra till den näst närmaste sopstationen. Så är det ingenting man har funderat över när man har kört och handlat grejerna. Det finns ju också ett ansvar för vad jag tar hem till mig. Vad jag ska göra av det. Jag tror att det är en process som har påbörjats och som vi har kommit ganska långt i. Där man i andra länder och i andra delar av detta land också inte är lika långt komna. Med att jag faktiskt har ansvar även för de saker som jag inte längre vill använda. Självklart ska man underlätta så mycket som möjligt
för alla att göra av med sina sopor på ett så lätt sätt som möjligt. Jag tror att det är viktigt att man har regler som är lätta att förstå, ett sopsorteringssystem som är begripligt och att man har nära, rimligt nära till sin återvinningscentral. Men frågan är om man måste kunna slänga allting överallt. Frågan är hur man, den totala mängden, ska man hämta allting överallt då? Ska man, ja, vad är rimligt i detta? Vi har nu en stund, en bit kvar på den processen, att jag har ansvar för dem. För du säger, ja då tänker vissa kanske så att om jag inte kan göra med det på min närmaste återvinningscentral så slänger jag det i skogen. Tänker man så har man en bit kvar i den här processen att jag faktiskt har ansvar för det jag själv har köpt in, det jag själv har använt. Och jag har också ansvar för vad jag gör av när jag inte längre vill använda det. Sen kan jag hålla med dig om att det är viktigt att man har bra återvinningscentraler. Och att de fungerar på ett tillfredsställande sätt. Men även om man inte kan göra av med allting på alla återvinningscentraler så har man själv ett ansvar för de saker man har köpt in och använt. Är det svar på din fråga, Johnny? Johnny Bergman. Min konkreta fråga då, det gäller då tryckimpregnerat virke. Som många har i sina trädgårdar på uteplatsen och som man kanske inte själv ens har köpt in. Utan det är byggmästare som har både gips och tryckimpregnerat virke. Jag tycker att man två gånger om året borde underlätta det här genom att ha en container stående under några dagars tid. Är kommunalrådet beredd att jobba för det? Vilka bästa chanser? Ja, på en rak fråga om jag tycker att man ska hämta även tryckimpregnerat virke och asbest som jag uppfattade på de övriga två återvinningscentralerna i vår kommun så kan jag nog inte ge ett rakt svar på det just nu. Utan jag tar med mig den frågan till Ögrabs styrelse i så fall och funderar på den. Tack. Ja, ingen mer talare anmäld, är frågestunden därmed avslutad. Klara frågestunden avslutad. Och då har jag glädjen att ja, först har vi anmälningar då. Punkten 5. Och förutom det som finns i handlingarna här så har sekreteraren ytterligare några anmälningar. Det är då beredning av inkomna medborgarförslag. Dels medborgarförslag Vesljungasjön och dels medborgarförslag fler mötesplatser i Osby. Att dessa två medborgarförslag föreslås överlämnas till kommunstyrelsens förberedning. I övrigt under anmälningar är det då länsstyrelsens protokoll om att Truls J. Hellberg utsätts som ny ledamot i kommunfullmäktige och att Tori Alpa, Miljöpartiet, har utsätts som ny ersättare i kommunfullmäktige. Kan kommunfullmäktige lägga anmälningar från länsstyrelsen till handlingarna samt besluta att överlämna medborgarförslagen till kommunstyrelsen för beredning? Ja. Därmed är vi framme vid punkten 6 och där har vi glädjen att hälsa Malin Wildt Persson som är ny utvecklingsledare för Skåne och Rost välkommen. Och Malin har fått en halvtimme att berätta om Skåne och Rost-samarbetet. Efter Malins föredragning har Anders Petersson berättat att få informera om Kommunförbundet Skånes verksamhetsplan för 2015. Så, tack så hemskt mycket för att jag har fått komma hit. Nu kommer utmaningen att stå stilla när man pratar. Det blir jobbigt, men jag ska göra ett försök. Jag heter då Malin Wildt Persson och jag är sedan den 2 februari i år utvecklingsledare för Skåne och Rost-samarbetet. Och jag vet faktiskt inte hur känt eller okänt det är för er som är med i kommunstyrelsen så har vi haft en dragning om det redan under våren här. Men jag tänkte att jag ska berätta lite mer om bakgrunden till eller vad vi är idag och lite hur vi tittar på det framöver.
Detta är ju ett samarbete mellan de här 6 nordöstra kommunerna, så att utöver Osby är det Östra Göinge, Kristianstad, Hässleholm, Bromölla och sen är det Hörby som är med. Sen har vi en del kommuner som är med i vissa delar av det, Älmhult, Perstorp, Hör till exempel. Bland annat i det gemensamma EU-kontor som vi har, som jag tänkte jag skulle berätta lite mer om. Det här är ju en samarbetskommitté som inte är ny på något sätt. Den har funnits ganska många år. Man har jobbat på lite olika sätt, man har jobbat med lite olika inriktningar. Men sen 2014 så har man tagit en gemensam målbild och en gemensam färdplan för det här arbetet. Och den är ju då tillsammans med samarbetet ett politiskt verktyg för att verka för utveckling genom samarbete mellan de här 6 kommunerna. Antingen alla ihop eller delar av kommunerna ihop inom olika områden som man har valt att prioritera. Det huvudmål man har, det är att alla mellan 16 och 29 ska ha arbete, studieplats eller praktik 2020. Och det vet ni också med den statistiken vi har i det här hörnet, att det är ett ganska högt ställt mål. Men det är utan tvekan så att sysselsättning är det övergripande målet i det här samarbetet. Och det finns då lite olika sätt att nå det. Det här är det övergripande målet man har satt tillsammans. Det beslutades 2014 som sagt. Och det är det man jobbar ut efter idag. Det man också sa att man i det här området ska känna skånsk livsglädje och ett lustfyllt liv. Det vill säga att det ska vara ett attraktivt område dit man vill flytta eller där man vill bo kvar. Där man vill verka, där man vill ha sin familj och där man vill ha sin fritid. Till exempel. Utgångspunkten också, det ni ser här som står skrivet här, det är vad som står i den här färdplanen. Det vill säga, det var vad man diskuterade sig fram till mellan de här 6 kommunerna. Jag kommer återkomma lite till hur strukturen ser ut i det här samarbetet. Men jag tänker att det är viktigt kanske först att berätta vad man faktiskt vill. Det man också kom fram till, det är att vi är väl säkert starka varje kommun för sig, fast vi är förmodligen ännu starkare alla 6 kommunerna tillsammans. Både när det gäller en del saker som vi behöver uppnå inom detta området, men också hur starka vi är tillsammans i resten av Skåne. Och vilka avtryck vi gör i olika frågor i resten av Skåne, inte minst mot regionen eller de andra stora offentliga myndigheterna till exempel. Och det är också en del av det här samarbetet. Både det vi gör mellan kommunerna för att nå längre med kommunsamarbetet, men också den påverkan vi har i omvärlden gemensamt. Vad hade man då identifierat för olika delar i detta som var viktiga? Ja, dels naturligtvis som ni förstår på målbilden att nordöstra Skåne ska växa, utvecklas och bli en stark tillväxtmotor. Och för er som troligtvis eller förhoppningsvis har läst regionens utvecklingsstrategi, det öppna Skåne, så vet ni också att i det här nordöstra hörnet så har vi, eller delen av Skåne ska jag säga, så har vi också i den strategin utpekat Kristianstad och Hässleholm som tillväxtmotorer. Och där pågår just nu ett arbete att försöka fundera på vad är faktiskt en tillväxtmotor. Men det gäller ju inte bara de 2 städerna, utan det gäller ju också de här övriga kommunerna och också de övriga delarna av de kommunerna som tillsammans ska försöka bli ännu starkare då för att kunna bland annat generera jobb för den här gruppen. Det ni kan konstatera om ni läser färdplanen är att den här gruppen är det yttersta målet. Men ni vet ju lika väl som jag att vi når inte den målgruppen om vi inte når arbetsmarknaden i sin helhet. Fördelen för det här området är att vi har en ganska ung och varierad, vi har också en växande befolkning som vi ska ta tillvara på i det här samarbetet. Vi har naturligtvis en potentiell sysselsättningstillväxt. Vi har en del utmaningar när det gäller att vi har kanske i det här hörnet går ifrån att vara mer brukssamhällen till att i många fall bli någonting annat. Och den resan är vi nog mitt i och den är inte slut. Och den kommer också kräva nya lösningar och nya idéer, inte minst för den gruppen som kommer och ska in på arbetsmarknaden. Men vi har också en infrastruktur och
som faktiskt möjliggör, den kan säkert bli ännu bättre, men hög tillgänglighet till både utbildning och arbete. Det är kanske inte alltid ett självändamål att alla ska jobba där vi bor. Men vi vill ju gärna att man ska komma tillbaka hem efter jobbet. Man vill gärna att vi ska bo i den kommunen vi stannar i den kommunen där vi är, även om vi kanske pendlar till jobbet och tillbaka. Och det vet ju inte minst ni i den här kommunen som har en väldigt viktig arbetsgivare som inte ens finns i kommunen, det vill säga IKEA. Så att vi behöver, och vi har delvis en infrastruktur som tillgängliggör eller möjliggör att vi kan bo någon annanstans, eller bo på ett ställe och jobba på någon annanstans. Men vi behöver också infrastruktur i form av bredband som är utbyggt för att man faktiskt ska kunna jobba hemifrån. Att man faktiskt ska kunna ha ett företag där ens främsta kunder är Kina och där man jobbar med tunga kartmaterial som man faktiskt kan skicka via bredbandet. Eller att vi kan ha en hemtjänst som har den uppkoppling vi behöver för att bli den hemtjänsten som kanske inte vi kommer nyttja, men som generationerna efter oss kommer nyttja. Som är förmodligen mycket mer tekniskt komplicerad, men kanske också gör en del av vardagen faktiskt enklare för våra medborgare. Så infrastruktur är mer än tåg och buss, är väl konklusionen av det. Man identifierar också några framgångsfaktorer, det vill säga vad är det man tror är viktigt för att det här ska bli möjligt. Ja, även här är det Kristianstad Hässleholm som på något sätt ändå ska bilda en tillväxtmotor. Och det tror jag egentligen bakgrund till det är inte konstigt att städer i sig har en tillväxtmotor per definition. Men den ska också de andra delarna av det här samarbetet ta del av och dra nytta av. Och hur gör vi det? Det är också en del i det här samarbetet. Vi kan också se att de resurserna vi har inom den offentliga verksamheten eller inom det kommunala, det kommer inte räcka, utan vi måste hitta finansiering för att kunna göra en del av de här utvecklingssatsningarna utifrån. Och det är också en av anledningarna till varför man har ett gemensamt EU-kontor som är placerat i Hässleholm men som ägs av de här kommunerna plus tre kommuner till. Och deras enda uppgift är egentligen att hitta de projekten bland kommunerna som de kan växla upp med EU-finansiering. Och det kan vi konstatera att de gör. Så här långt de sista 5 åren tillbaka så drar de in mellan 30 och 50 miljoner om året i fondpengar från EU till det här området. Lite olika fördelat över de här kommunerna beroende på vad man just nu är i för projekt. Men det är mycket pengar som vi kan växla upp och göra bra saker för. Den sista framgångsfaktorn är också att det behöver vara uthålligt och långsiktigt. Och det är väl också därför man egentligen har lagt den här planen fram till 2020. Vilket egentligen är en ganska kort perspektiv. Men för att ha något mål år så är det man har valt. Så den här färdplanen som vi jobbar efter, den är då ställd från 2014 till 2020. Och jag kommer återkomma lite till den. Ja, vad är det då som krävs? För att det här är inte så himla lätt alltid med sådana här samarbeten. Det vet ni som är i andra samarbeten. Och det här är ett samarbete mellan 6 olika kommuner som ser olika ut. De har olika politisk fördelning. De har väldigt olika kommunal förvaltningsuppbyggnad ibland. De har olika förutsättningar med och utan stora städer. Med och utan infrastruktur. Med och utan högskola. Och det är en utmaning i sig. Så att för att kunna koncentrera sig på det man tror just nu ger ett mervärde för de här kommunerna som är med. Det är att man har försökt att fokusera till ett antal områden som man jobbar med. Man har försökt att använda EU-kontoret för att kunna hitta annan finansiering. Och de här 3 områdena som ni har här på skärmen, det är de 3 områdena som man just nu jobbar med. Och det är arbetsmarknad, kompetensutveckling och infrastruktur här med snedstreck samhällsplanering. För det handlar inte bara om att kunna ta sig från punkt A till punkt B, utan också samhällsplanering i sin helhet. Det vill säga, om jag ska till mitt jobb i den ena kommunen så är det ju bra om inte tåget stannar vid min kommungräns till exempel. Och så vidare. Eller om jag bor i en annan kommun så vill jag kanske kunna gå på högskolan i Kristianstad. Men jag kommer inte på grund av min familjesituation kunna göra det alla dagar i veckan. Och då kanske jag vill kunna studera på distans med tillräckligt bra bredband till exempel. Så att det här är de 3 fokusområdena ni hittar när ni läser färdplanen man har tagit fram. Ja, om vi väntar innan vi går in i detalj på det, så vilka är då möjliggörarna i det här samarbetet? Det vill säga, vilka är det som
ta besluten, se till att det finns resurser men också göra det faktiska arbetet i det här samarbetet. Ja, huvudsakligen är det ju den styrelse, politiskt tillsatta styrelsen som finns. Och den består av alla 6 kommunernas kommunordförande och oppositionsråd. Plus att de 2 stora kommunerna, Kristianstad och Hässleholm, har en 3:e deltagare då från varje. Man har en fast ordförande och det är Pierre Månsson i Kristianstad. De flesta av er vet kanske att där byter man ju ordförande på kommunfullmäktige, men Pierre sitter kvar, eller han sitter som en fast ordförande i det här samarbetet. Så det är de som tar de strategiska besluten i det här samarbetet naturligtvis. Till har man sedan en chefsgrupp och den består av de 6 kommuncheferna. Chefsgruppen ses ungefär en, vad skulle jag kunna tänka mig, 6-8 gånger om året och styrelsen något färre gånger än det. Och chefsgruppen är naturligtvis delvis beredande för styrelsens beslut. Och däremellan har man ett lite mindre presidie som gör den sista förberedelsen för styrelsemötet. Och i presidiet sitter Hässleholm och Kristianstad. Och på alternerande poster sitter de andra kommunerna. Just nu är det Östra Göinge som är representant där. Så där kommer också Osby ha sin plats. Sen är naturligtvis alla medarbetare på kommunerna som jobbar inom de här områdena. Alla är naturligtvis inte med i de här olika grupperna som finns under detta, men ett antal av dem är det. För varje sån här fokusgrupp, de vi hade här, så har vi en utsedd per område som har någon sorts övergripande ansvar. När det gäller arbetsmarknad så är det både arbetsmarknad och infrastruktur, så är det 2 medarbetare från Kristianstad. Och när det gäller kompetensutveckling så är det en medarbetare från Hässleholm. Och det finns en tanke med det därför att på grund av sin storlek så är också de 2 kommunerna utpekade att vara, det är de som kan stoppa in flest resurser när det gäller att göra någonting i det här samarbetet. Och därför får de också ta en del av de mer samordnande rollerna i detta. Ja, sen har vi EU-kontoret, vi har Krinova som är en viktig aktör i detta. Krinova, det här samarbetet i Skåne Ost ger ett bidrag på ungefär 1,5 miljoner om året till Krinova. Och för er som är lite mer insatta i Krinovas verksamhet så är detta en 1/3 av dem, det är ett av de 3 benen de står på. Så vi har naturligtvis vårt ansvar att se till att de får den reklam de förtjänar. Men också att vi tar nytta av den kunskapen som finns där. De jobbar ju dessutom väldigt tätt tillsammans med Kristianstad högskola som också blir viktiga i detta. Och för er som inte känner till Krinova jätteväl så gå gärna in och titta på deras hemsida. Krinova är idag en innovationsarena som är en av de mest välansedda i Sverige. För inte så länge sedan hade departementet, jag tror det var näringsdepartementet, hade behov av att träffa 2 av de skarpaste innovationsarenorna. Det vill säga där företagare kan omvandla sina idéer till faktiskt någonting man kan tjäna pengar på. Så var Krinova ett av dem som valdes ut av alla som finns. Så att det är en väldigt viktig spelare för det här. Och också en arena som kan sätta den här delen av Skåne på kartan. Och sen finns det naturligtvis ett antal nätverk mellan de olika kommunernas medarbetare. Mellan oss och regionen, mellan oss och länsstyrelsen. Och så vidare, precis som inom alla andra verksamheter. Ja, utmaningen i det här, vi kan väl säga om vi ger några exempel på vad man jobbar med idag när det gäller de här grupperna vi var, om vi bläddrar tillbaka. Så när det gäller arbetsmarknaden så har vi till exempel en gemensam näringslivsdag som vi ordnar alla de här 6 kommunerna tillsammans. I år kommer vi göra en gemensam näringslivsvecka. Och målet är ju att försöka få våra företag att flytta sig från sin egen kommuns näringslivsdag. Och att träffa andra kollegor i andra branscher och från andra geografiska områden. Inte minst på Krinova så vet vi att, eller från deras verksamhet, så vet vi att de nya idéerna inom företagen kommer inte nödvändigtvis när man träffar företagare inom samma bransch. Utan när man träffar företag någon helt annanstans ifrån. Så att sådana dagar är väldigt viktiga. När det gäller kompetensutveckling så har man precis eller på väg att ha skrivit ett avtal när det gäller yrkeshögskola. Att ett samarbete mellan 5 av de här 6 kommunerna. Där man gemensamt går ihop för att ha en anställd eller 1,5 tjänst som jobbar med detta. Och det beror på att det finns ett stort behov av yrkeshögskolor, men 6 kommuner får inte alla de utbildningarna varje kommun behöver placerade i varje kommun. Men om 6 kommuner går ihop
och kartlägger vad man behöver, så är det ganska troligt att man fördelat på de här 6 kommunerna kan få vad man behöver. Och därför har man valt att göra det tillsammans, till exempel. Och när det gäller infrastruktur och samhällsplanering så är ju just nu en av de stora frågorna, det är höghastighetsbanan. Var dragningen av denna ska gå. Och som ni själva förstår så är det naturligtvis Hässleholm som är den dragningen som är önskvärt i det här området och inte Helsingborg som troligtvis är alternativet man tittar på. Så det jobbar de här 6 kommunerna också mycket för. Och bredbandsfrågan är en annan. Vi ser ju att bredbandsfrågan börjar röra på sig, inte minst här i Osby vet jag. Men det är fortfarande så att vi har väldigt lite fiber nedgrävt om vi ska nå 95% till 2020 som ska ha 100 megabit. Och när vi väl har den nedgrävt så behöver vi också fundera på vad ska vi använda det till sen inom den kommunala verksamheten. Och då pratar vi till exempel när det gäller vården, hemtjänsten till exempel. Vad ska de använda den till? Vad kan skolan använda till? Vad kan företagen använda det till? Kan vi möjliggöra att man kan studera på distans på ett annat sätt och ännu mer utvecklat än vad man gör idag? Kanske 3 av veckans 5 dagar eller 2 av veckans 5 dagar för att möjliggöra att fler kan studera utan att behöva förflytta sig så långt till exempel. Så att det här är några av de grejerna man jobbar med just nu. Ja, utmaningen är naturligtvis att hitta gemensamma saker i det här. Och det är inte säkert att det alltid är 6 kommuner som hittar något gemensamt från början. Det kan vara 2 kommuner som hittar något gemensamt att jobba kring. Och gör ett projekt kring detta som slår väl ut och sen hänger de andra kommunerna på. Men utgångspunkten är ju att hitta de gemensamma områden där man tror att vi vinner mer på att göra det tillsammans mer än en kommun än att göra det var och en för sig. Det är också en fråga om att förflytta goda idéer. Att ta de här goda idéerna från den ena kommunen till den andra naturligtvis. Det är också en utmaning att kunna inom ett sånt här ganska stort samarbete med många involverade att kunna vara så snabb som omvärlden faktiskt är när det gäller att kunna utveckla saker tillsammans. Det är en utmaning att vara en tung spelare i Skåne. Jag tycker att vi är en alldeles för lätt spelare i Skåne fortfarande i det här hörnet. Och jag tror att vi kan bli ännu viktigare. Jag tycker att det har skett en skiftning i till exempel regionens diskussioner när det gäller Skåne. De är väldigt mycket tydliga på att de gärna träffar oss i den här konstellationen. Det vill säga vi är starkare i diskussioner med dem när vi träffas alla 6. Sen ibland finns det behov av att träffas kommunvis. Men det är ganska tydligt att de utifrån den här regionala utvecklingsstrategin de har gjort lägger större tyngd vid att träffa oss inom det här området. Det andra är att våga prioritera naturligtvis. Vi skulle kunna göra 100-tals projekt tillsammans mellan våra medarbetare kopplat till viktiga frågor som ni lyfter till exempel. Men vi har naturligtvis inte hur mycket resurser som helst heller. Så att det är naturligtvis en prioriteringsfråga vad som är kanske viktigast just nu och kanske de närmaste åren. Inte minst kopplat till utbildning och infrastruktur till exempel. Och sen är det naturligtvis att kunna läsa kristallkulan. Vad är det vi behöver göra idag? För att någon annan ska behöva om 10 år till exempel. Och där kan vi ju ge bredband som ett gott exempel. Om ni tänker tillbaka 10 år i tiden, vad ni använde internet till då? Om ni ens använde internet då? Eller vad det fanns för mobiltelefoner? Eller, ja, iPhone fanns inte för 10 år sedan. Så kan ni ju bara tänka, om vi då ska tänka oss 10 år framåt i tiden, vad de som är 10 år yngre än vad vi är ska använda det till, så tror jag knappt vi kan gissa det. Och då gäller det ju att våga sätta höjden för vad vi tror att man behöver det till. Till exempel. Så att det är ju lite det här att kunna säga om vad vi tror att vi kommer att behöva framöver. Och det kommer inte användas av oss som är här nu. Utan det som är om 20 år kommer användas av någon annan. Förmodligen. Så att det här är lite av utmaningarna. Jag tror faktiskt det var min sista bild. När det gäller själva Skåne och Rost som samarbete i övrigt. Så består vi rent organisatoriskt av mig. Och sen är det medarbetarna. Och de politiker som är involverade i det som är resurserna kan man säga. Mitt uppdrag är att, min företrädares uppdrag ska jag säga var att koordinera det. Det vill säga mer en administrativ roll. Min uttalade roll är att vara utvecklingsledare. Och jag tolkar det uppdraget som att driva på det ännu lite hårdare än vad vi har gjort. För att försöka komma lite snabbare fram till de målen. Och det sker naturligtvis genom väldigt mycket förflyttning mellan kommunerna.
Jag har varit i Osby halva dagen idag för att träffa rektorer från olika skolor. Och jag har varit halva förmiddagen i Hässleholm för att prata om vad som gör Kristianstad och Hässleholm attraktiva som städer till exempel. Så att det handlar om att knyta ihop de här sex kommunernas samarbeten på olika sätt. Jag är placerad på Kristianstad kommun på grund av att jag måste tillhöra någon kommun och då själva samarbetet är inte en juridisk person. Men försöker dela min tid mellan de här sex kommunerna. Och mina kanaler inne är ju naturligtvis främst de här olika områdena som vi jobbar med. Chefsgruppen och styrelsen för det här samarbetet. Slutligen kan man väl konstatera att det finns väldigt mycket bra samarbete mellan kommunerna i olika frågor kopplat till det här. Vi behöver jobba en del på strukturen. Jag är ganska säker på att vi behöver jobba ner på kommunikationen, på att försöka lyfta fram vad som faktiskt sker. Jag vet inte hur mycket ni känner till om det innan. Jag skulle gissa på att vissa av er vet mycket och vissa av er vet kanske inte alls särskilt mycket. Och vi håller nu på att titta på lite olika sätt att försöka mer regelbundet nå ut med vad vi faktiskt gör. För ni är ju en del av det här samarbetet indirekt, eller direkt också en del av dem. Vi håller också titta lite på vilka delar har vi rätt saker prioriterade? Ska vi ta bort en del? Finns det saker som vi borde lyfta in? Och vi tittar också lite på hur sker återrapporteringen? Hur följer vi upp det vi gör i de målen vi har satt när det gäller olika insatser? Hur såg det ut när vi började och vart är vi på väg? Så att det finns en del strukturella uppdrag kan jag se nu under den tiden jag har varit här. Men också en hel del kommunikativa grejer. För att när vi sen har satt dem på plats så kommer vi få mer kraft och tror jag att sätta in på att faktiskt försöka vara en del med i Skåne och påverka Skåne som helhet utifrån den här delen. Jag tänkte stanna där om det inte är några. Tack så mycket och vi har 2 minuter över om det är någon ledamot som sitter och klämmer på någon fråga till Malin. Jag kan ju börja för att vi hade näringslivslunch i fredags här i Osby. Vi diskuterade just höghastighetstågen och då fick vi höra att från näringslivets sida nere i Malmö såg man gärna att de 33 kommunerna blev en kommun. Men då är det ju den här typen av samverkan och andra samverkan som är väldigt viktigt. Jag understryker än en gång Studieförbundet Näringslivs och samhällets analysskrift som kom nyligen om olika samverkansformer mellan kommuner. Och jag tror att jag tror faktiskt egentligen att det är så att ju fler frågor vi kan enas kring eller åtminstone försöka lyfta fram gemensamt till exempel till regionen, desto lättare blir det för dem att acceptera att vi inte är en kommun, tror jag. För att det är inte lätt för dem att prata med 33 kommuner. Och det handlar ju inte om att 33 kommuner är besvärliga bara, utan det handlar ju faktiskt om att det ska vara resurser för att prata med alla 33. Så att jag tror att vi tjänar bara på att försöka prata ihop oss så långt det går. Det verkar som din föredragning har varit helt uttömmande. Tack ska du ha. Tack så mycket. Anders Petersson har suttit med i Kommunförbundet Skånes grupp och vill säga några ord om den här verksamhetsplanen som också finns tillgänglig för fullmäktigeledamöter. Ja, ordförande, jag hade med mig ett antal exemplar av verksamhetsplanen. Tyvärr var det några för få, så de som sitter längst ner ska jag se till. Det fattades väl en handfull, ska jag se till så ni också snarast får tillgång till den. Men jag vill bara rikta er uppmärksamhet på vad Kommunförbundet Skåne arbetar med och vad det är för någonting. Kommunförbundet Skåne styrs av en styrelse som väljs för hela mandatperioden och nästa. Resten av mandatperioden kommer att styras av en styrelse som väljs vid förbundsmötet den 29 maj i Lund. Och sen har man däremellan ett ytterligare förbundsmöte, som man har möten vartannat år med de ombud som är valda av kommunerna, och vi utsåg ju våra ombud vid fullmäktigesammanträdet i december. Alla Skånes 33 kommuner är givetvis medlemmar i denna intresseorganisationen, och
Det finns också de på sidan 2 och 3 så kan ni se alla de här kommunernas vapen och några adresser till Twitter och Facebook också till Kommunförbundet Skåne. Det som är intressant också tycker jag på sidan 6, Skåne i siffror, står längst uppe till vänster. Hur det såg ut november 2014. Då var vi nästan 1,3 miljoner invånare i Skåne. Men i kommunerna så har vi då 135 000 anställda. Och kommunerna omsluter 76 miljarder. Det gäller för 2014. På sidan 9 så kan ni se då Kommunförbundet Skånes uppdrag. Och jag ska inte citera det med, det kan ni läsa innan till vad uppdraget ifrån kommunerna är. Och sen på sidorna 11-12 så beskrivs verksamheten. Och på sidan 15 så kan man då se vad det finns för ägarintressen som Kommunförbundet Skåne har. Och det finns då uppräknat vad det finns. Geodata Skåne AB samordnar och utvecklar geografisk databasinformation och det ägs till 100% då av KFSK som Kommunförbundet Skåne förkortas. Sen finns det VOB Syd som sysslar med hem för vård och boende och där Skåne äger 50% och övrig delägare är Kronoberg. Skånet samordnar bredbandsutveckling i Skåne och där är ägarandelen 9%, övriga delägare är då regionen. Och sen har vi Business Region Skåne där Kommunförbundet Skåne äger, eller kommunerna i Skåne äger 15%. De resterande 5% äger då Region Skåne. Och de har 4 dotterbolag. Event in Skåne, Invest in Skåne, Film i Skåne och Tourism i Skåne. Sen finns det också ett kommunalekonomiskt organ som heter KEFU, Rådet för kommunalekonomisk forskning och utbildning. Där också Region Skåne och Lunds universitet ingår. Och det är då en resultatenhet inom Kommunförbundet Skåne. Och i den styrelsen så ingår bland andra vår tillförordnade kommunchef Pia Lindvall Bengtsson. Det finns också ett antal representanter i olika samhällsorgan som står nämnt här på den sidan. På följande sidan 16 så ser man finansieringen och det kanske är många som förvånas över att medlemsavgifterna svarar för bara för 22,7% av finansieringen. Det är alltså väldigt mycket annan verksamhet, bidrag, projekt och utbildningar som finansierar resten av Kommunförbundet Skånes verksamhet. Och på sidan 17 finns den politiska organisationen. Och Kommunförbundet Skåne styrs av en styrelse med 13 ledamöter där jag då har ingått i styrelsen. Och avslutar mitt medlemskap i styrelsen då vid förbundsstämman. Och som representant för Osby finns Marika nominerad som ersättare i styrelsen. Man försöker att sy ihop i valberedningen så att så många kommuner i Skåne som möjligt blir representerade bland de 13 ledamöterna och 13 ersättare. Det finns också en förändring genom att de beredningar som arbetar under styrelsen har tidigare varit 7 stycken, de som är gulmarkerade. Förslaget till förbundsstämman är att det ska bli 4 beredningar istället. Och en beredning för lärande och arbetslivsfrågor med 11 ledamöter, en för kommunalekonomiska frågor, en för samhällsbyggnads-, miljö-, kultur- och fritidsfrågor och en för vård- och omsorgsfrågor. Alltså samtliga ska ha 11 ledamöter. Så finns det också en regionalpolitisk samverkansgrupp och en styrgrupp för energikontoret Skåne som har 8 ledamöter. Ja, jag ska inte vara med om detta. Ni kan själva se. Men det är många som inte vet så mycket om vad Kommunförbundet Skåne sysslar med. Och därför så känner jag det som har varit engagerad under många år i Kommunförbundet Skåne angeläget att sprida information om vad det är man kan få ut av den samverkan som vi är medlem i genom att vi är en av de 33 medlemmar som bildar Kommunförbundet Skåne. Tack! Därmed har vi gått igenom
Punkten 6, information. Läggs information till handlingarna. Därmed går vi över till ärende nummer 7 som är placeringspolicy. Och det har varit föremål för en gedigen genomgång i kommunstyrelsen kan jag säga. Och jag lämnar ordet fritt på punkten placeringspolicy. Ingen talar anmäld, där diskussion är överflödig. Beslutar kommunfullmäktige enligt kommunstyrelsens förslag, punkterna 1 och 2. Ja. Finner frågan om jag så. Därmed är vi över på kvällens huvudämne, nämligen årsredovisningen av bokslutet 2014. Och innan jag går in på de olika delmomenten där så ska vi dels ha en föredragning av TF-ekonomichef Evi Ågren. Sen är det också enligt vår arbetsordning så att allmänheten har möjlighet att ställa frågor på årsredovisningen efter Evis föredragning. Och den allmänhetens frågestund får pågå i högst 60 minuter. Och det är så för, det är då allmänheten. Därefter vidtar kommunfullmäktiges behandling av årsredovisningen. Vi har inte blandade debatter här utan vi har rena debatter. Vi har också det revisorerna närvarande här och de kommer att framträda och ge sina förslag. Så att Evi, varsågod, scenen är din. Då ska jag berätta lite först hur det ser ut. Bokslutet, årsredovisningen. Vi har ju gjort en hel del uppföljningar under det här året som har varit, 2014, och det har hamnat på lite olika belopp, prognoserna. Men till slut så hamnade resultaträkningen på minus 10,8 miljoner. I den siffran så finns det en så kallad resultat- eller jämförelsestörande kostnad på 3,6 miljoner som alltså tynger resultatet och drar ner det. Däremot har det gått bättre för de kommunala bolagen så att de räknar ihop då både kommunen och de kommunala bolagen så har vi ett resultat på plus 0,9 miljoner kronor. Det finns ju bestämmelser då om att en kommun måste ha större intäkter än kostnader. Och vi gör en så kallad balanskravsavstämning och där drar vi då ifrån reavinster från resultatet och då hamnar vi på minus 13,7 miljoner. Och det här finns då bestämmelser om att vi måste återställa det här resultatet inom de närmaste 3 åren. Så att vi måste alltså då få resultat de här kommande 3 åren som täcker de här 13,7 miljonerna. Budgeten den hamnade på 2,7 miljoner minus. Och då kan man ju tycka det är konstigt eftersom vi ska då ha högre intäkter än kostnader i kommunen. Men det här var kopplat till en återbetalning från AFA som vi trodde skulle komma. Det fanns starka indikationer då på att det skulle bli ett beslut så att vi skulle få cirka 5 miljoner förra året. Men det beslutet kom aldrig utan vi har då ett budgetresultat på minus 2,7. Den ursprungliga var 0,2 miljoner. Så det är ju en ganska svag budget från början. Förändringen sen då blev att kommunfullmäktige beslutade om en tilläggsbudget på våren där i mars och den hamnade på plus på 0,9. Det var framförallt då skatter och bidrag som blev högre än tidigare prognoser. Sen beslutade man om en ändrad organisation på räddningstjänsten som kostade 0,4 miljoner på halvårsbasis. Det kom också ett beslut om att ge IFK Osby 3,4 miljoner för att bygga om en omklädningsbyggnad. Och det fanns också pengar där avsatt 2013. Och sen gick det 1,8 miljoner till en gång- och cykelväg. Lönsboda Duvhult. Så till slut så hamnade vi på minus 2,7 miljoner i budgeten. Här ser vi en bild då på utvecklingen av resultatet de senaste 6 åren här.
Och tittar vi på 2012 och 2013 så innehåller de ju båda de åren 11 miljoner från AFA, återbetalningar då. Och hade vi inte haft de återbetalningarna så hade vi ju legat ganska nära nollstrecket redan då. Den här bilden visar då att våra kostnader ökar snabbare än intäkterna. Den gula linjen här är då våra intäkter från skatter och bidrag. Och där ser ni då att många flera år här så har det ju då varit att intäkterna är större än, eller mindre än nettokostnaderna. Och nettokostnaderna är den blå linjen. Nu ser man ju en väldigt stark ökning 2014 här, och det har ju också samband med de här återbetalningarna från AFA då som har uteblivit nu från 2013. Investeringsplanerna är ju höga, och 2011, 12 och 13 var det höga investeringssiffror för vår kommun. Däremot under 2014 så blev det lite mindre genomfört. Men det fanns en budget på 115 miljoner. Det blev 42 miljoner istället. Och jag återkommer sen till vad det är som inte har blivit gjort, så att säga. De här investeringarna påverkar ju då ett väldigt viktigt nyckeltal för kommunen som heter soliditet. Och det visar då kommunens finansiella styrka på sikt. Det visar hur mycket vi har själva kunnat finansiera våra tillgångar. Och här ser vi en bild på det, och vi kan titta på den nedre linjen då som visar soliditeten när vi tar hänsyn till de pensionsförpliktelser som vi har. Så det är det som är mest rättvisande. Och där ser vi att vi ligger kring 25%. Och att det har varit ganska lika nu här de senaste åren. Inte så stor skillnad direkt. Det här 25% ligger ungefär i paritet med vad Skånes kommuner har i genomsnitt. Och det ligger lite högre än Sveriges kommuner i genomsnitt. Stora investeringar gör ju också att vi får högre låneskuld. Och de här två linjerna visar då, den övre linjen är vår låneskuld och den undre gula linjen är då det som vi har lånat ut. Och då ser vi ju att vi har ökat det här gapet, så att nettoskulden har ökat på de här senaste 6 åren. Däremot så ser vi också att vi behövde inte låna upp något nytt nu 2014, utan vi ligger kvar på de 215 miljoner som vi låg på det senaste årsskiftet. Och det hänger ihop med att vi hade inte så stora investeringar under 2014, utan vi kunde använda den likviditet vi hade. Kommunen har också gett företag och föreningar till exempel gått i borgen för dem, och vi ser här då att vi har totalt 240 miljoner cirka. Och den största posten där gäller Osbybostäder. Den är stort sett 190 miljoner. Fjärrvärme i Osby har vi också gått i borgen för, 25 miljoner gäller det. Industrihus i Osby, det är ett nytt borgensåtagande då från förra året på 1 miljon. Och det hänger ihop med köpet av Brio Lekoseum, den fastigheten. Medborgarhusföreningen, där har vi gått i borgen för 6,4 miljoner. Det här med förlustansvar egna hem, där är inte mycket kvar nu, 200 000. Sen har vi en ny post från förra årsskiftet, och det är Kommuninvest. Det är så att alla kommuner som är med i det här Kommuninvest har gått i solidarisk borgen ihop, alla kommunerna ihop, för Kommuninvests åtaganden
Förra året fanns det inga sådana åtaganden utan då var det noll och nu ligger det alltså på 14 miljoner cirka. Sen finns det lite andra borgensåtaganden mot föreningar och det ligger på 4 miljoner. Så totalt 240 miljoner. Nu kommer vi in på de budgetavvikelser som nämnderna har under 2014. Vi har ju gjort uppföljningar då löpande under året och man såg redan från början att det var svårt att hålla den budget som var fastställd. Och vi ser att socialnämnden är den nämnd som har största avvikelse, minus 15,2 miljoner cirka. Och det hör mycket ihop med äldreomsorgen. Antalet hemtjänsttimmar har ökat markant och det har också startats en ny avdelning på ett särskilt boende. Kommunstyrelsen har en positiv avvikelse mot budget på 8,5 miljoner cirka. Och det hänger samman med fastigheterna och lägre kostnader, framförallt där på fastigheterna. VR-verksamheten har gått back mot budget då, 3,3 miljoner. Sen har vi lite överskott på tillsyns- och tillståndsnämnden, 135 000, revisionen 6 000, valnämnden 71 och utbildningsnämnden i runda slänga 1 miljon. Och sen har vi också ett underskott på överförmyndaren, minus 485 000. Så totalt 9,2 miljoner avvikelser då mot budget på nämnderna. Sen har vi en lite positiv avvikelse på finansförvaltningen. Där vi har några större avvikelser här då. Räntekostnaderna har varit mindre än som var tänkt i budgeten. Och det hänger ju ihop med de här mindre investeringarna det också. Vi har inte behövt låna i den utsträckning som vi hade planerat. Pensionsskulden har förändrats med 3,6 miljoner och blivit högre så det blir en avvikelse, negativ avvikelse mot budget. Semesterlöneskulden, förändringen där var budgeterat till 1 miljon, det blev 0,2 miljoner så det blir 0,8 över. När det gäller skatteintäkterna så får vi ju löpande då prognoser under året. Det går upp och det går ner och det hamnade på minus 0,7 miljoner när vi var framme vid årsskiftet. Kommunen har ju satt av då till att betala ut pensionsförpliktelser löpande här nu de kommande åren. Som vi har då i en kapitalförvaltning med aktiefonder och räntefonder. Och den har gett ett överskott på 3,9 miljoner. Under 2014. Sen finns det en post som kallas oförutsett verkställighet och där hamnar sånt som man lägger det gemensamt på en central pott när det gäller till exempel löneökningar, kompensation för kapitalkostnader som förvaltningarna får om de till exempel bygger en ny skola eller liknande. Det hänger också ihop, det här överskottet hänger också ihop med att vi har lägre investeringar än som var budgeterat. Och den kompensationen för kapitaltjänsten har inte kommit till stånd riktigt än. Sen finns det en minuspost på internräntan. Det är intern ränta som verksamheterna då får betala internt så att säga för att man använder. Man bygger skolor och andra investeringar. Och det hör ju också ihop med de lägre investeringarna. Så att det har blivit ett minus på 6,3 miljoner. Som jag sa så hade vi en budget på 115 miljoner för investeringarna men det har genomförts 42 miljoner. De som har då de största utgifterna här är konstgräsplanen som är byggd 8,7 miljoner.
Vi har byggt en rondell, korsningen Kyrkogatan, riksväg 15. Den kostade nära 5 miljoner och där fick vi ett statsbidrag på 1,4 miljoner. Ledningsnät dricksvatten, där har det gått åt 2,9 miljoner. Och sen har det byggts en ny förskoleavdelning på Ängsgården, 2,5 miljoner. Det är de största investeringarna. Och ser vi då det till det som inte har blivit utfört under året, så är det ju till exempel kommunkontoret som inte har kommit igång. 16 miljoner drygt. Ökningsskolan har inte heller kommit igång och där är 9 miljoner över mot budget. VA-investeringar, där är 22 miljoner drygt som inte har investerat. Så att de här tre bitarna förklarar ju stor del av det stora överskottet mot budget när det gäller investeringar. Kommunfullmäktige har ju beslutat om ett antal finansiella mål för kommunen. Och det första där då, det är att målet var att vi skulle ha ett positivt resultat. Och det målet har vi ju inte lyckats uppnå eftersom vi har ett minusresultat. På sikt så säger man att 98% av skatter och bidrag kan användas till den här verksamhetens nettokostnader. Och det är ju för att man ska få ett resultat som man kan använda till investeringar, till exempel utan att behöva låna upp för mycket. Sen finns det ett mål kring VA-verksamheten, att det ska finansieras till 100% av VA-avgifter. Och i och med att det finns ett underskott på 2,3 miljoner på VA-verksamheten så har inte det målet kunnat nås. Sen har vi ett mått på soliditeten, att den ska under planperioden, som det heter, förbättras till 26%. Och planperioden är ju de kommande 3 åren. Soliditeten är ju vid årsskiftet 25,8%, så det är inte riktigt i mål där heller. Däremot på bolagsverksamheten, där finns ett mål att det ska regelmässigt ge ett positivt resultat. Och där kan man ju säga att det har blivit, att det målet har blivit uppfyllt. För totalt så visar bolagen ett positivt resultat på 13 miljoner cirka före bokslutsdispositioner och skatt. Det finns ju något som heter god ekonomisk hushållning som kommunerna ska försöka uppnå. Och det handlar till exempel om att räkenskaperna ska gå ihop och att intäkterna ska vara större än kostnaderna. Man ska använda sakerna till rätt saker och på ett effektivt sätt. Och fullmäktige har ju också fastställt ett antal mål för verksamheten som man ska nå. Och de här finansiella målen som jag nyss redogjorde för. Och det finns också en tanke att varje generation ska stå för sina kostnader. Men om man tittar då på 2014 så måste vi komma fram till då att Osby kommun inte når upp till den här målsättningen. Till att hålla god ekonomisk hushållning i och med att vi har det här resultatet. Plus att balanskravet, alltså att kommunens ekonomi ska vara i balans, det har vi inte nått upp till. Om vi då tittar lite bakåt och lite framåt på den ekonomiska situationen så ser vi ju att kostnaderna ökar betydligt snabbare än intäkterna. Och vi har då de här 13,7 miljoner som vi måste återställa inom de närmaste 3 åren med positiva resultat som täcker det. Vi har ju gjort en uppföljning nu 2015 efter februari och då de prognoser som verksamheterna gjorde då pekade på att det skulle bli ett negativt resultat även då 2015. Och den prognosen var ju uppe då i kommunstyrelsen i mars och då fick verksamheten ett uppdrag här att vi ska klara ekonomin inom de ramar som är givna. Så det är ett arbete som pågår nu
att få kommunen i balans och ekonomin. Kommunfullmäktige tog också en tilläggsbudget här i mars och den ledde till att driftkostnaderna för nämnderna ökar med 6,1 miljoner. Vi har dock ett positivt besked också och det är att AFA nu har gjort ett beslut om att vi ska få en återbetalning från dem under 2015 och det påverkar då vårt resultat positivt med 5 miljoner cirka. Vi har också, kan vi konstatera, en hög investeringstakt även detta året, 2015. Det finns många projekt som ska gå igång. Det är 102 miljoner om vi då räknar in den tilläggsbudget som fullmäktige beslutade om i mars. Vi har en hög lånenivå, 215 miljoner, och vi ser att om vi ska investera så här mycket så måste vi låna upp mer. Positivt är ju dock att antalet invånare har ökat de senaste åren. Och det är ju positivt på det sättet att det blir större intäkter från skatter och bidrag. Och tittar vi på befolkningsutvecklingen från 1999 så ser vi den här kurvan då. Det är inte riktigt tillbaka till den nivå som det var 1999, men vi ser ju att de senaste två åren här så har det blivit en positiv utveckling. Och som sagt så påverkar det här då våra skatteintäkter. Och där tackar jag. Tack ska du ha, Yve. Den tryckta versionen av årsredovisningen finns vid ingången till salen här. Och mot bakgrund av Evis föredragning och den här tryckta skriften och årsredovisningen i övrigt så lämnar jag ordet fritt för allmänhetens frågestund. Och där har vi den regeln att frågor ställs från talarstolen här framme. Kan inte se att någon från allmänheten önskar ställa någon fråga. Om så inte är fallet så förklarar jag allmänhetens frågestund för avslutad. Och därmed lämnar jag ordet fritt för kommunfullmäktiges ledamöter att yttra sig angående årsredovisning och bokslut 2014, alltså punkten 8 på föredragningslistan. Ordet är fritt. Marika Bjerstedt Hansen, varsågod. Ja, under denna på denna punkten så är det ju brukligt att kommunstyrelsens ordförande och vice ordförande tar till orda då och försvarar alternativt då anklagar varandra det budgeten och resultatet beroende på vem som har varit i majoritet och vem som har varit i opposition. Nu har vi en sån situation att vi har ju bytt ut politikerna här då och bytt majoritet och oppositionsförhållande i Osby kommun. Så att det blev väl inte riktigt på samma sätt i år. Om jag ska säga någonting om resultatet så kan man säga att jag tror att vi alla som just nu sitter i kommunstyrelse och fullmäktige samt i nämnder och styrelser inser hur allvarlig den här situationen är hos Osby kommun. Och jag har en stark önskan och en förhoppning om att vi ska vända den här utvecklingen med början i år. Att vi funderar på
kanske inte bara hur vi ska minska utgifterna utan också hur vi ska öka intäkterna. Hur vi klarar av att utveckla Osby kommun, våra verksamheter. Att ge kommuninvånarna den bästa verksamheten man kan få för de pengar som vi har. Samtidigt som vi måste få ekonomin i balans. Hur kan vi utveckla Osby kommun? Hur kan vi öka intäkterna? Hur kan vi göra Osby till den bästa platsen att leva och bo på? Trots att vi har ett negativt resultat från förra året. Jag har som sagt en stark önskan och en förhoppning om att vi som sitter och ska ta tag i den här situationen som har fått det här. Till stor del nya politiker från både opposition och majoritet. Som har klivit in i den här situationen. Ändå på något vis ska kunna hjälpas åt att vända utvecklingen. Jag tror att nämligen att vi måste hjälpas åt med det. Det är det jag har att säga om bokslut 2014. Tack. Niklas Larsson. Ordförande, fullmäktige, ledamöter, åhörare och press. Precis som kommunstyrelsens ordförande säger så delar ju oppositionen den här tanken om hur vi ska kunna göra för att få ner våra driftskostnader helt enkelt. Så att våra intäkter överstiger våra kostnader. Här kommer ju sedan en motion från Sverigedemokraterna som är förslag att vi ska... Jag fick några tabletter och det där Susanne, jag blir rent... Det var kanske du gav en till mig och en till Jan där. Det var kanske tanke på det. Men jo, där kom en motion sedan från Sverigedemokraterna att vi ska tillsätta en liten analysgrupp här från SKL där vi kan se över våra kostnader och våra intäkter. Och det är ju ett steg i att börja här. Pia Lindvall Bengtsson fick ju redan på kommunstyrelsen den 25 mars ett uppdrag att börja se över så att vi kan dels öka intäkter och även minska kostnader. Så jag delar föregående talares tankar. Tack. Jag har ingen mer talare anmäld. Är diskussionen därmed avslutad? Och eftersom det är lite allvarliga saker nu när vi ska lägga 2014 till handlingarna så tänker jag läsa upp kommunstyrelsens förslag. Punkt 1. Årsredovisning för 2014 års verksamhet och där i företagna dispositioner och godkänns. 2. Balansräkningen för Osby kommun per den 31 december 2014 fastställs. 3. Sammanställd redovisning samt i årsredovisningens övriga ingående handlingar godkänns. 4. Balanskravsavstämning 2014 godkänns. 5. Kommunen uppfyller inte kommunallagens krav om en god ekonomisk hushållning. Och en åtgärdsplan ska tas fram för att återställa det negativa balanskravsresultatet senast i budget 2017. Besluta kommunfullmäktige i enlighet med kommunstyrelsens förslag. Ja. Finna frågan med jag och så. Och därmed är vi över på ärende 9 och där vill jag då säga att jag har suttit som ordinarie ledamot i kommunstyrelsen i socialnämnden och som ersättare utbildningsnämnden. Så jag skulle vilja föreslå att kommunfullmäktiges andra vice ordförande tar över klubben på de här punkterna. Ja, tack för ordet Dag och jag tackar ju för det förtroendet. Och därmed så går vi in då på punkt 9 när det gäller revisionsberättelsen om kommunstyrelsen 2014 och frågan om ansvarsfrihet. Ja, och då tänker jag lämna över ordet till revisorerna. Nu gör vi med anmälan om jäv här.
reglerar vi det. Jo. Då ska jag säga det. Jag kan bara läsa. Okay. Ledamöterna i kommunstyrelsen varit redovisningsskyldiga under verksamåret 2014 erinras om att det enligt 5 kapitlet 20 paragrafen i kommunallagen inte får delta i beslutet om ansvarsfrihet för den verksamheten. Det svar på frågan. Betyder att vi inte behöver anmäla jäv? Ja. Ja. Tack. Varsågod. Tack, ordförande, ledamöter och alla övriga. Även vi revisorerna har upptäckt att det här har varit ett mörkt år då egentligen väldigt få av fullmäktiges mål har uppfyllts. Varken de finansiella eller andra mål. Mycket av ansvaret för detta faller ju naturligtvis på kommunstyrelsen som inom ramen för sin uppsiktsplikt har ett särskilt uppdrag till nämnderna att göra påpekande och lämna råd och anvisningar samt om behov finns tillse att kommunfullmäktige ingriper, som vi har formulerat i vår revisionsberättelse. I revisionen har vi då pendlat mellan att formulera oss att icke föreslå ansvarsfrihet och att föreslå att vi riktar en anmärkning. Och revisionen har samlats till den senare formuleringen, alltså att vi vill rikta en anmärkning mot kommunstyrelsens ledamöter. Och det beror ju mycket på att vi har under de senaste åren pekat på den ökande differensen mellan kostnader och intäkter. Som nu det senaste året har ökat exceptionellt. Som Evi visade. Och vad har kommunstyrelsen då vidtagit för åtgärder för detta? Då kan man läsa i protokollen att i maj så uppmanar man att visa återhållsamhet. Paragraf 79. Paragraf 241 så säger man att mot bakgrund av angivna rapporter och med anledning av det allvarliga läget uppmanas verksamheterna att iaktta stor återhållsamhet. Precis som man inte normalt ska vidta återhållsamhet. Och så återkommer man i november med en uppmaning om återhållsamhet för resterande året. Och vi tycker inte det är tillräckligt starkt agerat. Så, därför... Om jag citerar ur vår revisionsberättelse. En tillräcklig intern kontroll förutsätter ett strukturerat arbetssätt enligt definierade processer och rutiner, integrerad i organisationen och system i det löpande arbetet. Vi anser att åtgärder behöver vidtas för att stärka den interna kontrollen. Och alltså, vi riktar anmärkning mot kommunstyrelsen samt de enskilda ledamöterna i detta organ för verksamhetsåret 2014. Vi bedömer parallellt att räkenskaperna i allt väsentligt är rättvisande. Och vi bedömer att resultatet enligt årsredovisningen inte är förenligt med de finansiella målen och verksamhetsmål som fullmäktige uppställt. Men vi tillstyrker att fullmäktige beviljar ansvarsfrihet för kommunstyrelsen samt de enskilda ledamöterna i detta organ. Ja, tack för den redovisningen. Vi i presidiet hade ju ett möte med revisorsgruppen den 14 april och
Ni har alla fått ut det här dokumentet som är signerat av Dag, Ingmar och mig själv. Och vi vill ju i presidiet understryka allvaret i revisorernas anmärkan och att erforderliga ekonomiska marginaler skapas för att även möta oplanerade kostnader framgent. Och med anledning av detta så lämnar jag ordet fritt. Har vi ingen talare anmäld? Då har vi ett förslag till kommunfullmäktige enligt listan och punkten 1 var ju i samband med valet av mig. Punkten 2 utgår ju och ersätts med den kommunfullmäktiges presidiums sista mening som säger följande. Kommunfullmäktiges presidium föreslår att kommunfullmäktige mot denna bakgrund noterar revisorernas anmärkning som en viktig signal. Något oklart med det tillägget. Kan vi då gå till beslut i denna frågan? Ja. Kan kommunfullmäktiges ledamot besluta enligt punkten 2 som ersattes av mitt uttalande. Punkt 3, att ledamöterna i kommunstyrelsen beviljas ansvarighet för 2014 års verksamhet och förvaltning. Och punkt 4 då, att revisionsberättelsen läggs till handlingarna. Här finns frågan besvarad. Då går vi till punkt 10 och det handlar om revisionsberättelsen för socialnämnden 2014 och jag lämnar ordet till revisorerna. Ja, ordförande, ledamöter och alla övriga. En del av er kanske var med i fjol när vi drog det här ungefär samma revisionsberättelse för socialnämnden. Det vill säga att man klarar inte av att hålla den anvisade budgeten. Men man klarar av att hålla de anvisade kvalitetskraven. Och då är det ju någonting som är fel i det här. Antingen är kvalitetskraven för höga eller budgeten för låg. Vi vet ju att vi har också sett att socialnämndens ledamöter har arbetat starkt med frågan. Och vi höjer vår kritiska grad en aning mot socialnämnden när vi säger att vi riktar kritik mot socialnämnden samt de enskilda ledamöterna i detta organ för verksamhetsåret 2014. På grund av att man inte klarar den verksamheten man har till den angivna budgeten. Vilket jag själv tror att det är en i princip en omöjlig uppgift. Det faller mycket på kommunstyrelsen här också. Att man i budgetberedningen ger nämnderna rimliga möjligheter att utföra sin verksamhet. Nåväl, men i alla fall, vi tillstyrker att fullmäktige beviljar ansvarsfrihet för socialnämnden samt enskilda ledamöter i detta organ med ovan nämnda kritik. Tack så mycket för det. Då lämnar jag ordet fritt. Ingen talare anmäld. Kan vi gå till beslut i frågan? Ja. Kan kommunfullmäktiges ledamot besluta enligt punkten 2? Ledamöterna i socialnämnden beviljas ansvarsfrihet för 2014 års verksamhet och förvaltning. Och punkt 3, revisionsberättelsen läggs till handlingarna. Ja. Jag finner frågan och jag besvarar.
Då är vi inne på punkt nummer 11 och det är revisionsberättelsen för utbildningsnämnden. Och jag kallar åter revisorn fram till talarstolen. Ordförande, ledamöter och övriga. Resterande revisionsberättelser kan vi betrakta som rena och ni ser dem i er kallelse och det finns inte så mycket anledning för mig att läsa upp dem igen. Så mitt förslag är att vi revisorerna, vi behöver inte kommentera övriga revisionsberättelser. Tack. Ja, tack för det. Då ställer jag frågan om det, ordet är fritt. Ingen talar anmäld. Kan vi gå till beslut i frågan? Ja. Kan kommunfullmäktiges ledamöter besluta enligt punkt 2, ledamöterna i utbildningsnämnden beviljas ansvarsfrihet för 2014 års verksamhet och förvaltning och punkt 3, att revisionsberättelsen läggs till handlingarna? Ja. Jag finner med detta jag besvarar. Och, ja, då är mitt uppdrag slutfört. Jag tackar för mig. Vi kommer till ärende 12 och det gäller revisionsberättelse för miljö- och byggnämnden 2014 och fråga om ansvarsfrihet. Ordet fritt. Tommy Augustsson, varsågod. Jag förutsätter att det är en felskrivning, men miljöbyggnämnden fanns inte under 2014 utan den heter då tillsyn och tillståndsnämnden. Så jag yrkar på att vi bara justerar det redaktionellt, för jag förmodar att det är det revisionen har menat om revisorerna inte har någon annan uppfattning. Tack. Vitsordar revisorerna att det ska stå tillstånd. Tillsyns- och tillståndsnämnden. Ja, det kan vi tänka oss. Ja, jag föreslår att vi vidtar erforderliga redaktionella ändringar så det blir korrekt i handlingarna. Ordet fritt. Ingen talar anmäld. Diskussion överflödig. Beslutar kommunfullmäktige. Och då är det alltså ledamöter som inte är jäviga som är med och besluta om detta enligt punkterna 1 och 2 i handlingarna. Ja. Finner frågan nu av så. Ärende 13, revisionsberättelse för valnämnden 2014 och fråga om ansvarsfrihet. Ordet är fritt. Ingen talar anmäld. Diskussion överflödig. Beslutar kommunfullmäktige enligt med punkterna 1 och 2. Finner frågan nu också. Revisionsberättelse för överförmyndaren 2014. Och fråga om ansvarsrätt. Ordet är fritt. Ingen talar anmäld. Diskussion överflödig. Beslutar kommunfullmäktige en punkterna 1 och 2. Ärende 15, revisionsberättelse för Östra Skånes hjälpmedelsnämnd 2014 och fråga om ansvarsfrihet. Och där ligger utlagt på era bord underlagen till denna punkten och där föreligger från den revision som har granskat det också förslag på ansvarsfrihet. Ordet är fritt. Ingen talar anmäld, diskussion överflödig. Beslutar kommunfullmäktige enligt punkten 1 och 2. Ärende 16, revisionsberättelse för IT-nämndskunden Nordost 2014. Och även där finns handlingar utlagda på era platser. Ordet är fritt. Ingen talar anmäld. Diskussion är upplödig. Beslutar kommunfullmäktige enligt punkterna 1 och 2 i handlingarna.
Ärende 17 gäller svar på två medborgarförslag från Torbjörn Bengtsson. Finns Torbjörn Bengtsson i lokalen? Om du vill har du möjlighet att inledningsvis säga något ord om ditt medborgarförslag och den behandling du tycker du har fått. Det går bra. Ta det i så fall från talarstolen. Ja, jag heter då Torbjörn Bengtsson och har gjort det här förslaget. Och jag tänkte börja med kommentera lite av det som stod där i kommunens tillägg där. Att det skulle vara 254 tung trafik i veckan, står det där då. Och det, hade det varit så lite hade vi givetvis inte klagat. För jag började räkna lite på det och började med att räkna med att det är mellan klockan 6 och 18 måndag till fredag, alltså 60 timmar. Så skulle det bli 4,2 fordon i timmen. Och skulle man då räkna med att det går ett fordon i timmen övriga timmar, så skulle det bli endast 2,4 fordon i timmen mellan 06 och 18 måndag till fredag. Och det är inte rimligt att det är endast så lite. Så det kan absolut inte stämma det. Och sen står det också att det inte har varit några andra klagomål på trafiken där. Men senast för några år sedan så lämnades in ett annat medborgarförslag om att flytta infarten till industriområdet ut till Riksväg 23. Och även lämnat förslag på att vi skulle bygga en ny infart. Speciellt nu när det ska utökas industriområdet så är det mycket lämpligt och förlänga en av de nya vägarna ut till Kristianstadsgatan. Sen den här mätningen gjordes har också blivit förbud mot tung trafik på Kristianstadsgatan. Det betyder också att det har blivit stor ökning för de aktuella fastigheterna som är från mot väg 23 där då, från radiatorvägen ut mot väg 23. All den tunga trafiken går förbi deras fastigheter där. Sen har jag också ett tillägg att göra på den här bullervallen. Det brukar jag jämföra med vindkraft som också är väldigt aktuellt. Och där är väl decibeltalet, om jag inte har helt fel för mig, satt i 35 decibel på vindkraften. Det är 40. Och här har vi en decibeltal på 55%. Och varje 6 decibel ger en fördubbling av ljudet. Alltså det fördubblas då från 40 till 46. Och från 46 till 52 decibel fördubblas en gång till. Det är alltså 4 gånger så högt. Så alltså det som anses av många som skadligt vid 40 decibel anses inte som skadligt hos oss. Men den är 400% högre. Vad jag mig vetligen har ingen politiker varit ute och hälsat på, så att säga, under den här tiden på dygnet. Fast vi har önskat det flera gånger. Tack för mig. Därmed lämnar jag ordet fritt för kommunfullmäktiges ledamöter. Jag har ingen talare anmäld, är diskussionen överflödig. Besluta kommunfullmäktige enligt med kommunstyrelsens förslag. Innan frågan med jobbsvar. Ärende 18. Det är då svar på motionen i ekonomiska läget i Osby kommun av Jan Kornemalm och Agne Ingvardsson. Och jag ger motionärerna, eller en av motionärerna, tillfälle att inleda här. Varsågod. Agne Ingvardsson, varsågod.
Nu ska vi se om det hörs i den här apparaten. Hör ni mig? Ja. Ordförande, ledamöter, åhörare och press. Först vill jag meddela bifall till motionen. Och hoppas att den här konsultfirman gör en gedigen och djupdykning i ekonomin. Och jag tror att vi är ganska eniga allihop om det här att det behövs. Och det känns jättebra tycker jag. Så att jag behöver nog inte säga mer. Jag tackar för ordet. Nu har jag bara en ordningsfråga, Agne, för du sa bifall till motionen och det är en nyansskillnad om det är bifall till kommunstyrelsens svar eller bifall till motionen. Ja, det är bifall till kommunstyrelsens förslag. Tack. Tack. Jag har ingen mer talare anmäld. Är diskussionen därmed avslutad? Då föreligger det här enbart kommunstyrelsens förslag. Besluta kommunfullmäktige enligt kommunstyrelsens förslag punkterna 1, 2 och 3. Ja. Finner frågan med jobbsvar. Ärende 19 handlar då om uppdrag till den fullmäktige beredning som tillsatts i mars månad för beredning av ärenden för frågor inom barn och skola. Och det ärendet har då, efter vi tillsatte fullmäktige beredningen, dels har beredningen kallat samman ett par gånger för information och överläggningar. Och dels har då kommunstyrelsen lagt ett förslag på direktiv för denna fullmäktigeberedning enligt de 8 punkter som finns här, och i den andra punkten finns det ett antal frågor, på vilket sätt frågor. Så att det konstituerar då enligt kommunstyrelsens förslag direktiven och uppdraget till beredningen. Marika Bjerstedt Hansen, varsågod. Ja, det här uppdraget om till fullmäktigeberedningen om att på allvar ställa sig frågan att på lite längre sikt, vad vill vi med förskolan och skolan i Osby kommun? Jag vill bara säga någonting om det, för att jag tycker att, att beredningens ledamöter absolut ska ta tillfället i akt att på riktigt fundera igenom hur gör vi, hur agerar vi, hur organiserar vi vår verksamhet så att förskola och skola kan bli verksamheter som ökar attraktionskraften för vår kommun. Alla de här frågeställningarna som man kan läsa handlar ju om till största delen om verksamhetens innehåll, omfattning och kvalitet. Endast en liten del handlar ju om frågor som lokaler och sådär, utan det handlar ju om hur organiserar vi förskolan på ett sådant sätt att den blir så bra som möjligt för de barn och ungdomar som vistas i verksamheten. Startskottet för den här fullmäktigeberedningen har ju varit, kan man ju säga, på ett sätt uttömningen eller lokalproblem på två av förskolorna, vilket gör att man måste fundera igenom hur gör vi på riktigt i framtiden. Men detta är alltså inte en beredning som ska koncentrera sig i första hand på vilka lokaler ska förskolan inrymma sig, eller skolan. En liten del av frågeställningarna handlar om vilken typ av, eller hur gör vi verksamhet så kostnadseffektivt som möjligt med tanke på lokaler. Men jag ber ledamöterna i beredningen att koncentrera sig kring och fokusera på verksamhetens omfattning, kvalitet och innehåll. Tack. Jag har ingen mer talare anmäld. Är diskussionen därmed avslutad? Ja. Beslutar då kommunfullmäktige enligt kommunstyrelsens förslag? Ja. Finner frågan med jobbsvar. Och innan vi lämnar denna punkten vill jag också, för eftersom detta är
vi ska vid nästa fullmäktigemöte ha en så kallad vägledningsdebatt. Och vi har sagt att vi tänker strukturera den vägledningsdebatten så att det inte blir enbart lokal- och fastighetsfrågor, utan att vi kommer att ta upp kvalitet, vi kommer att ta upp pedagogiska aspekter och sånt. Och liksom dela upp debatttiden över ett antal olika ämnen. Så att fullmäktige bereder sig på att inte bara diskutera fastigheter och lokaler. Nästa ärende gäller då uppdrag till ombud vid fortsatt bolagsstämma hos Bostäder AB, och det är utlagt på bordet också det förslaget från kommunstyrelsen på ett separat. Och ja, kommunfullmäktiges ledamöter har hittat den här handlingen. Det är paragraf 135. För säkerhets skull kanske jag ska läsa upp förslaget här så att alla är med på not. Förslaget är: kommunstyrelsens beslut är att föreslå kommunfullmäktige besluta. Kommunens ombud får i uppdrag att vid en fortsatta bolagsstämman i Ostbostäder AB rösta för en utdelning på kommunens aktieinnehav i bolaget om 681 200 kronor, motsvarande summan av tillskjutet kapital 26 miljoner kronor, multiplicerat med den genomsnittliga statslåneräntan 1,62% plus 1 procentenhet, samt i övrigt för beslut om disposition beträffande bolagsvinst enligt årsredovisningen. För det andra, fastställelse av resultaträkning och balansräkning. För det tredje, beslut om ansvarsfrihet för styrelseledamöterna och de verkställande direktören. Det är alltså förslaget här från kommunstyrelsen. Ordet är fritt. Har ingen talare anmäld, är diskussion överflödig? Ja. Beslutar kommunfullmäktige en kommunstyrelseförslag? Ja. Finner frågan med ja besvar. Ärende 21 gäller fyllnadsval. Och jag lämnar ordet fritt med anledning av förslaget i anledningen. Ingen talare anmäld. Kan vi gå direkt till beslut? Ja. Kan kommunfullmäktige besluta för det första att Magnus Jönsson, Sverigedemokraterna, får ha kvar sitt uppdrag som ersättare i vård- och omsorgsnämnden under återstående mandatperioden? Ja. Finner frågan med uppsvar. Och punkt 2, till ny ersättare i styrelsen för Spinova AB efter Carl Magnus Nilsson, M, som avsagt sig uppdraget, utses undertecknad Dag Ivarsson M. Kan vi besluta enligt detta? Ja. Därmed är... Något mer? Nej. Därmed är en lista genomgång. De tog vi under allmänningen. Ja. Tackar för intresset vid kvällens sammanträde och konstaterar att vi i god tid klara tidsmarginalen ikväll. Sammanträdet avslutas. Det var ju väldigt.